Fjärde målet. Så har man Rask Olsen. Bayern försöker sätta Brian Samuelsen av strikna nu. Jonas Fossabrik som är bra och fintar sig. Väl i djuplen. 6-6. Här för nästa men då ska han fram efter. Men Bötten läser och så han försöker fram. Ett plås. Allt. Bakom. Ram. Fossa högra vånge. Och så väl skåra. Johan Wågstein. Vi ser den första målet just kom in. Men så först från Narsbötten. Ja, så är skarpt. Nej, Johan Wågstein också. Jonas Fossabrik. Marsko Stalskort. Han vill sen ha be om Leykbra, men här är Åkrar så spyrnar ytterligare i texten till att Loren jobbar inte. Så tänker de så låter tja Leygardagin att lura det av. Men han vill se be om prat, tjej med nästan han vill det spalt i 16 minuter. Och så dumt för jag vet om vi har en massa där till helvete till inte helt bra nästan. Har bra skott som många finns på idag. Johan Wågstein fick 8 där. 8 Lassen 8. Varka Mitchell Fransson så fick 8 resten. Det var det kanske han ska skulle bara det som förde färra och börja runt för stäva stad. Det är Hotagen i handboll där i högt med chatten. Säger då har jag Björn ner tidigt ganska synd helt rånök där jag kan nu och få Harmalta live-bindingar av bunchen. Och nu skorar det dessutom av Brorshammersen och Tjej nummer 4, Johan Wågstein. Tjej mittenlastan Andjers. Heinan Bjørs. Hooks ikke har fram nekra. Brøyting. Ikke for så heldig snegga tja næstan nån. Nei. Jonas Fossabrik. Peter Tor Jakobsen. Jonas. Ås Elfsson Kibbe det der. Jonas satt her. Bjør av sønne venstre hånd. Der gjør han vel. Bare det var 3 mål til Jonas her. Jonas Fossabrik. 8-6 lag här så vi ska snart där. Neistin Jaloben och vi gärna rakten där sinne. Av vänstra backen. Så har han rask. Atter vi checkar bort chassar skjut så vi högt grad det spel men. Han vill sen är fänga Leygardagin över vart innanför det. Och brottskast. Att det är ganska värre. Jonas Fossabrik och han fjärs och Hakon Raskolsen som nu bulten känner nästan här ganska värre här. Leygardagin har mest S-under just nu. Nu så tror vi att första synen Niklas Appelsen Andresen kommer i målet. Han fjärs här alltså mot Hakon Raskolsen. Och nästa man skorar bara en 15 målet som Faida Lavera. Hakon Raskolsen. De kan rymma det steg nästan någon. Ja, vi kunde vanta om aldrig kan det så Eselin spalte för i korsstråd i landskapen och här ändå alltså 2-4-3-3 om rasten där. Nu nästan en omastå av Bötten Eisen där vi frukast här fjärs. Ås Elfsson Kibokut. Jonas Fossabrik. Ås Jonas innan steg ner Brian Samuelsen och han skorar. Brian Samuelsen. Där bulten väl fram. Högra basten Heinan Fjärs. Jonas Fossabrik. 28 till Heinan Fjärs. Vita spalt i kött och 18 minuter. Ja, vi ser FAXE kom till Stefan med Tja. Drangjon 16. Neistin aldrig. Ja, nej. Åpen vid brukstavar för det frikast och ja. Som att det domaren vi ombrand i hånd.
Så lägger han ut i öran Ragnarsson Johansson Akries lötne. Och frukast men det går skådiga korsen. Rannet.